sanding down years of paint layers is endless work. Arbetet med att göra muskelmersan lika snygg som den är snabb är igång. Och nu får Henrik Customizing Larsson hjälp utav bilbyggar- och lackgeniet Rickard Klarby. Jag är in på morgonen och ni står och skrattar och har jättekul med slipmaskinerna. Berätta, vad händer? Ja, du får ju presentera, vi har ju fått in förstärkning här också. Jajamensan, vi har en glad här. Ja, du får presentera. Alltså, nu har du mössa på dig så man känner inte igen det, men presentera dig själv. Rickard Klarby heter jag. Ja. Och du har ju nästan likadan bil kan man säga. Ja, fast en Volkswagen. På Porsche-chassi, så att det är lite samma sak. Men Rickard, vad håller du på med? Varför har Henrik kallat in dig? Han behövde några extra händer så att det går lite snabbare. Men du är Nyköpings son också, eller på att säga. Du håller ju till här i skolan. Bor 500 meter ifrån varandra. Så det, ja. Ja, men det är ju sådana kompisar man ska ha när man behöver lite hjälp. Men berätta, vad står på schemat här med Mercan? Ja, vi börjar med att slipa av färgen på. Ja, så vi ser vad vi har att göra. Vad tänker du, har du sett någonting hittills som är oroande sådär? Nej, vi har precis börjat, det är därför vi inte hittar någonting. Så det är så här, oroa inte, det kommer skit. Det kommer. Nej då, det är inga överraskningar alls. Än så länge i alla fall. Men du, jag tänkte, vi hade ju en sak här som du skulle fnula och knöla på, höll jag på att säga. Och det är ju den här skarvbiten här emellan. Det saknas ju en bit där. Ja. Jag vet inte varför, pusslet gick inte ihop. Nej, det tappar bort bitar. Men har du någon idé? Vi har ju ett skop som egentligen sitter vid rutan, men huven är då egentligen 7,5 centimeter närmare. Har du tänkt någonting än på vilken ordning? Sätter man skopet på huven eller skopet där det satt och gör en ny bit huv? Eller? Det beror på huvgeometrin, hur den öppnar. Det enklaste vore egentligen att förlänga huven. Då ser allting fabriks ut. Men om gångjärnet gör så att huven tar i när man öppnar den, då funkar ju inte det. Så förmodligen kommer vi att göra någonting som ser så fabriks ut som möjligt, men någonting som man kan skruva dit så det blir en lös plåt som går ihop med skopet skruvat då. Just det, så man kommer åt sen också, det är ju bra. Okej, men sen, nu så ska den plåtbiten ska göras och det är också nederkant på skärmarna kan vi titta på sen. Men nu är det egentligen då att dra ner allting för att se hur den mår under den här vita och blåa färgen som vi ser där också. Ja, det är ett par lager på den då. Men då är det alltså, det är slipning. Finns det något annat sätt? Alltså kommer du att använda, blir det någon blästring också eller då går det att slipa ner helt? Vi går in och blästrar lite smått där det är rost i rutkanter och sånt där. Det här finns ju, att ta färgen på en bil finns ju hur många olika sätt som helst. Du kan syra av den med färgborttagningsmedel. Du kan blästra den med speciella blästermedel. I det här fallet så väljer vi att slipa. Gör vi. Det tar lite längre tid, det blir mindre åverkan, det blir ett bättre resultat och för oss så passar det med våra omständigheter bra. Det är ju ett helt bord fullt med material här. För det är ju inte, slipa, då har man slippapper. Och det är några burkar. Det här är kommer att räcka. band. Men berätta, vad är det för grejer och vad använder man allt det här till? Ja, då bollar vi över till Klarby tycker jag. Ta det. Gå igenom, jag tycker det är kul med material alltså. Vi har kanonpapper från Mirka. Deras iridiumpapper. Som är grymt tåligt och håller länge. Och vad är det för grovlek man kör? Kör man några olika? Vi 40, 60, 80, 120, 180, 240. Det är liksom, nu ska färgen bort bara så det är bara nöta. Ja. Behöver man gå på, om man nu, jag ser ju där på C-stolpen så är det ju plåt rent liksom. Hur plåt, alltså jag tänker här med porer och sånt där liksom. Du kör väl typ 120-180 på plåten och färgen tar det med 40-60 tills du kommer ner så kör du finare. Det beror lite på vad det är för färg. Det skiljer alltid på gamla bilar.
Det kan vara någon gammal färg under. Är det en amerikansk bil så finns det ju så här typ plastbaserade lacker. Så där man tror funkar med ett 40-papper ena gången, det behöver du ha ett 120 för, eller nästan stämjärn och hammare. Det är helt olika. Så därför så har vi har ju fått hjälp med papper och grejer, material från Mirka, och då skickar ju de så att vi kan prova oss fram vad vi behöver bara liksom. Så vi har ju det är ju overkill på det, absolut. Där. Men det är bra, det tycker jag Mercan förtjänar. Ja. Men sen så såg jag, när jag läste här så står det aluminium, polyester. Det tycker jag låter spännande. Aluminiumspackel är det. Det är ifall det skulle vara någonting som är lite tjockare som behöver spacklas. Nu ska de inte behöva det när Henke ska fram med ifall att, så det sjunker inte på samma sätt som ett vanligt multispackel gör. Och det blir jävligt hårt. Sen så kör vi det styrenfria vitalspacklet då. Och vad är det? Det ser ut som vitt vanligt målarspackel? Ja, det är grönt där. Men det finns ju grönt, gult, vitt spackel. Det finns ju massa olika färger. Det är bara vad det är för färg. Men hur är det om man nu ska prata liksom så här, målning och kaross och sådär? I USA har de där som kallar för Bondo. Är det någon form av spackel eller är det bara fusk? Det är spackel. Det är bara spackel, en förkortning. För jag har ju sett liksom på bilar som jag själv har snubblat på. Och man tänkte, den här var fin. Och så sätter man slipen i och så bara sprutar det någon form av lermjöl. Liksom. Ja, först. Och sen hittar man lite brädor och jeans och LP-skivor som är smälta. Du hittar ju faktiskt en del skojigt i dörrarna kan man ju säga. Ja, det var en hel del faktiskt. Men då är det så här, med spackel, hur ska man göra för att det inte ska rosta under? För det har jag verkligen hittat, så här, tjockt med spackel och sen så är det rostat under. Hur gör man för att undvika det? Lägger rostskydd över. Eller så lägger en epoxy innan du spacklar. Så det finns olika sätt att göra det. Vara rent. Alltså, har du bara mikrorost någonstans så en lack är ju aldrig tät. Finns ju porer i det ännu blank den är. Så den suger in fukt och vatten och kondens och sånt där. Och det gäller att få den så ren som möjligt. Och det är ju alltså pumpläster eller syra av det. Ja, eller byta ut. Göra ett bra plåtjobb. Och sen bygga upp det som du säger med rätt rostskydd från botten liksom upp. Men det här med aluminiumspackel, det har ju sett, det känns ju som en så här bra grej att spackla plåt med annan metall. Är det så eller spelar det någon roll liksom? Det finns ju massa olika regler på hur du ska spackla och vissa saker ska du inte använda på vissa material och andra. Det gäller ju att läsa föreskrifterna för varje material då, så man vet vad det funkar på. Vissa delar av bilen är ju original tennat. Och då ska du ha speciellt spackel som tål tennet. För tennet är ju lite fetare i ytan. Så där har du ett sånt exempel. Och nu är inte jag säljaren utav det där, men då kanske aluminiumspackel är ett sånt som passar ihop med det. Nu vet inte jag, men man kollar och checkar sånt med det man har. Ja, men toppen. Det ska bli spännande. Man frågar sin försäljare, gör man. Ja. För de är specialister De är specialister. Och man tror inte att man vet, utan man frågar en extra gång. Och det gör jag, trots alla år som jag håller på med entusiastbilar, så frågar jag när jag börjar. Från grunden upp, och det är allt på kitter och torktider och allt sånt där. För det får inte bli fel. För du lägger så mycket tid och du måste kunna lämna någon form av en seriös garanti att göra. Och då ett telefonsamtal på 10 minuter, det är ju ingenting i sammanhanget på jobbet. Ja. Men sen så är det också så här, sen ska den ju iväg till lack när ni är klara med den. Hur kommunicerar man med en lackerare liksom? Är det så att när den åker härifrån, är det så att de bara slår på sprutpistolen och sprutar, eller gör alltid lackeraren någon form av underjobb? Du ska leverera en bil spacklad och då ska den vara formenlig, så de lägger en slipgrund. Och sen räknar man på att det ska vara 180 korns reper när du levererar bilen. Och så mattar de den lite lätt och sen grundar de den och sen tar de vid där. Vi ska väl försöka leverera den här med ett steg till, är ju teorin på det. Vi kommer att dra en mellangrundning och lite sånt där på den. Så att vi ska göra ett jobb så att förhoppningsvis så ska de vara väldigt glada. Det är vår målsättning.
Jag kommer att bli glad i alla fall, det är garanterat. Nu står jag och tittar uppifrån här. Och det känns som man har liksom den här Mersans karossliv lite grann framför sig. Och då är det vita, det är omlackerat för några år sedan, jag vet inte exakt hur många. Och den här blåa färgen, det är liksom, ja, det är originalfärgen. Eller om man är omlackad från... Om man har... Vad var det för någon färgkod på från början? Han var i vit eller? Nej, det är den blåa. Det är den blåa. Ja. Bara blått här under listorna, så det är blåa. Men sen så är det något som ser beige ut och något som är brunt. Jag vet inte vilken ordning. Är det någon form av... Det är rostskydd och primer. Det är rostskydd och primer. Och det är från 67 då? Ja. Och sen har du originalfärgen. Sen är frågan om den har varit kritvit innan den blev gräddvit. Ja, det vet inte jag faktiskt. Det beror på när den är ommålad. För det är inte så länge det har funnits vit slipgrund. Det är inte. Jag tror att det är ganska nygjort faktiskt. Men jag vet inte, jag kan kolla. Ja, för som du säger, det vita lagret under en slipgrund så är ju det inte skitgammalt. Nej, det är inte Nej, färgad slipgrund är ju senaste 5 åren i alla fall. Ja, 10 kanske i varje fall. Ja. Men grå slipgrund fanns ju förut. Så Man är som en arkeolog liksom, eller vad det heter. Det är ju Man får se vad man gräver fram för någonting. Inga vikingahjälmar än så länge. Det kan väl komma kanske. Ja. Men du, jag tänkte på en annan sak. Du pratar just om olika material i olika bilar. Om man jämför en jänkare från 67 med den här Mercan från 67, vad är liksom kvalitetsmässigt? Var tyskarna bra, bättre eller var det samma skit? Eller? Färgmässigt tyskarna är mycket bättre. Det är en helt normal vanlig färg. Om du går ner en amerikaner från de årsmodellen, då har du ju, jag kommer inte ihåg vad heter färgen? syntet. Inte cellulosa, det är något sånt här termoplast, konstigt. Du går ner i tuggummi. Går det lite varmt när du slipar så får du korvar. Det hade de fram ända till 90-talet hade de den skitfärgen. Ja, det är riktigt skitfärg. Och tidiga bilar, då var det ju cellulosa som du säger. Och där kan man ju råka på 40 till 50-talare. Och gärna omlackad cellulosa, tjockt. Och det går inte att slipa eller någonting i, det är bara tuggummi alltså. Men Termoplasten där, den var ju tvungen att isolera om du inte tog bort den helt. Då var du tvungen att lägga en grund över den, för annars så du kunde inte lägga en bas på den eller klarlack. dags att byta slippapper. Det lär gå några burkar slippapper innan Mercan är nerslipad. Men det ser ju väldigt snyggt ut med den där bara plåten på C-stolparna. Men det är några dagars arbete när vi är nere och vet hur det ser ut under. Så att jag litar på dig, Eka. Det blir bra det där, va? Det är bra. Kom ska visa en sak för dig. Ja. Vi står och slipar med de här slipmaskinerna. Ja. Och jag tänkte bara dra en jämförelse. Vi tar en annan slipmaskin och så tar vi bort utsuget. Vi står och jobbar nu med bra miljö. Det tar lite längre tid att köra med en lackmaskin. Men miljön, jag menar du ser hur det ser ut. Okay, det är inte speciellt, det dammar inte. Nej, men jag tänkte på det att ni inte hade ansiktsskydd. Men det är alltså, den suger jäkligt hårt samtidigt. Så tar jag fram en vanlig maskin eller kanske lite elakare. Så kan vi bara jämföra. Ja, du ser. På en timme då har vi fyllt det här till en stor bomb. Och även fast vi har ansiktsskydd så står vi ju. Och ska man jobba med det här professionellt, då vill jag ha bra miljö. Och dessutom så, alltså jag är noggrann med min verkstad. Jag tycker det är schysst när det är städat. Och det är lätt städat och det är prydligt. Det är min städtant. För jag fråga, det var någonting som dunkade i väggarna här. Är det suget eller? Ja, det är filter som slår av sig automatiskt in i den. Så annars skulle det packa utav damm. Så den har en slagfunktion som skakar av den med jämna mellanrum. Tänk, man lär sig varje dag. Ja, en fantastisk liten maskin.
Men den är inte värd så mycket utan de här fantastiska maskinerna då heller. Lycka till. Ja, men jag lämnar så hörs vi något imorgon då.